I Kina 2007 satte hon båda målen när Sverige vann sin sista gruppspelsmatch mot svårforcerade Nordkorea. Men det räckte inte. För första gången i VM-historien misslyckades Sverige att ta sig vidare från gruppspelet. Och en otroligt besviken Lotta Schelin orkade inte blicka framåt mot nästa VM. 4 år kändes som en evighet. Men nu är vi här och hur går tankarna idag? Nej, men alltså det känns jättebra och man känner sig jättemotiverad och man vet att det är något stort och speciellt när det är i Europa och i Tyskland, för där är det verkligen en satsning, så det känns som det kommer bli en fantastisk fest och man vill vara med på den och man vill gärna inte åka hem som förra gången, det är helt klart. Ni var 3 på världsrankingen inför förra VM, 4 nu, och det hårdnar ju verkligen i toppen. I gruppspelet världsettan USA, 6 Nordkorea och så outsidern Colombia. Alltså det är jättetuffa matcher. Det kommer bli, man måste toppa formen för de kommer att ha toppat sin form. Och det gäller verkligen att vara maximalt förberedda. Men det känns inspirerande och vi har redan i år slått i USA, så att det är ingenting som är omöjligt. Vi har vunnit mot USA i flera gånger. Det är inte bara ha flyt den dagen, utan det känns som att nu har vi ju blivit mycket mer stabila, höjt våran lägsta nivå och det har vi ju jättemycket. Och även fast man inte pratat om det så mycket, så har vi haft en generationsväxling. Den har skett långsamt och det har varit smidigt, men det har skett en generationsväxling och nu känner jag att vi har en bra stomme, vi har några äldre och bra grund och så har det kommit in några nya. Och jag vet inte, det känns som att mästerskapsrutin på det, så tror jag att vi har någonting som kan bli väldigt bra. Vad skulle då kunna bli fallgropen? Vi måste kunna toppa formen när det väl gäller. Alltså, vi hade ett toppenår, EM-året sist. Och det var ett kanonår från vår sida och vi presterade jättebra. Men när det väl gällde så hade inte vi den nivån som krävdes. Och det är där jag kan känna att det är våran svaga sida. Det där goda inför EM-året 2009 vann Sverige kuppen här i soldränkta Algarve. Efter sköna skalper mot Tyskland i semi och USA i finalen. Och Lotta Schelin var målskytt i båda gigantmötena. Alltså, även fast det bara är en träningsturnering så är det klart att det ger ju självförtroende.